Tjenare, tjenare, välkommen till Rättvist! Var hälsad alla underbara jolikrigare! Alltså kan ni fatta, kära vänner, imorgon är det midsommarafton! Och kanske till och med när du sitter och kollar på det, kanske är det midsommarafton idag! Eller midsommarafton kanske vart om en vecka! Men i alla fall när vi släpper den här videon, då är det då midsommarafton imorgon! Och midsommarafton, när det inte regnar självklart, så brukar det då vara en liksom så här, väldigt trevlig så här, familjestund. Man umgås med släkt och vänner och liksom bara har det allmänt fint! Och jag tänkte då idag att vi ska göra en liten sak som jag tror kommer faktiskt vara väldigt användbar på just midsommarafton. Men till att börja med, jag måste be om ursäkt, alltså jag har blivit dyngsjuk. Alltså hela familjen har blivit assjuka. Jason vaknade klockan 5 i morse, kunde knappt andas. Kataleja också så här, typ helt torr i halsen och nyser. Och Doris med sjuk, vi alla är dundersjuka. Vi skulle åkt hälsat på Greger. Och vi skulle åkt och hälsat på Greger häromdagen, men vi kunde inte göra det för ja, Kataleja blev dundersjuk och sen så kom det på alla oss andra. Men kära vänner, idag tänkte vi göra en lite mysig såhär vlogg, ni liksom följer med hela dagen. Och så tänkte vi liksom ta och runda av med att bygga en myggfångare, inte en myggdödare. För alltså, det är lite klurigt sådär. Alltså till en början hade jag tänkt att bygga en såhär värsta elektriska myggdödaren som liksom såhär elektricitet i och det, och myggen kom fram och så puff kommer den smäll och sådär. Men sen kom jag att tänka på det att det är väl kanske inte så bra att kanske mörda myggen. Så jag tänkte det att idag, kära vänner, ska vi bygga en myggfångare. För kan ni fatta det när ni sitter där på liksom midsommarfesten, ni alla har en dundermysigt, det börjar bli kväll, solen börjar gå ner och då kommer dessa blodsugande asen fram. Och jag personligen, jag säger blodsugande asen, för jag tål inte mygg, eller Doris tål inte heller mygg. Och om ett av de här asen till exempel biter mig på min biceps, jag lovar att jag får liksom så här Sylvester Stallone biceps eller The Rock biceps utan problem. För jag hatar verkligen dessa små blodsugande as. Och ja, det är ju ofta som så på midsommar, man umgås med släkt och vänner, man försöker ha det trevligt och så kommer dessa as och försöker äta upp en helt enkelt. Så idag, kära vänner, ska vi då bygga en myggfångare. Vi ska åka till affären, köpa allting vi behöver. Och vi ska även åka bort till, vad heter den här, läsk, vårt bryggeri som då gör våran läsk, The Fox Brewery. Ja, och det är faktiskt jättemånga av er som skriver och skriver och skriver. Och vi säger och säger och säger, men nu säger vi det igen. Det kommer inte vara någon åldersgräns på våran läsk, den är för alla. Det är 30% mindre socker, den är ekologiskt. It's, alltså, inga färgämnen, ingen extra, ingen skit i helt enkelt. Ja, men Doris, vi har ju faktiskt gått ut med vad smaken är nu. Och många av er såg när vi läckte och fingrarna så här läckte smaken. Mm. Att vi råkade släppa censureringen några sekunder tidigare. Det kanske var lite med flit, kära vänner. Men Doris, vi har ju faktiskt designen på flaskan redo. Så kan du knäppa med fingrarna. Sådär, kära vänner! Visst är den snygg? Ser den inte god ut? Den ser asgod ut. Ja. Och det kommer då vara pineapple coconut smak. Mm. Alltså ananas och kokosmak. Och alltså det här är då en liksom läsk som vi då varit med och tagit fram smaken på. Vi är något sjukt taggade. Och vi tänkte att idag så åker vi bort till bryggeriet och kollar om vi kanske kan få ett datum eller på ett ungefär när tusan läsken kommer komma ut. För att när vi har ett datum, den här liksom läsken som är då är vår, den kommer då finnas i alla ICA-butiker. Och skulle det vara som så att just din ICA-butik inte har den här hemma, då kan du faktiskt gå dit och säga till dem att du vill ha den och så kan de köpa in den utan problem. Hallå, Kataleja, hur är det? Hur är jag? Är du sjuk? Mm. Åh, herregud, hur är det med doktor Jansson då? Sådär. Är det sådär? Hur var det i morse? Dåligt. Dåligt. Ja, vi vart då livrädda i morse för Jason vaknade typ vid 4:30 på morgonen och han säger att han inte kan andas. Och vi fick ringa 1177 och fråga liksom vad ska vi göra, ska vi åka in till sjukhuset. Alltså vi hörde ju liksom att det är liksom, vad ska man säga, det är som en slags förkylning liksom. Och hon gav oss jättebra råd och det visade sig att han hade så här falsk krupp. Och då fick han typ dricka varm saft, ta på sig och sen sätta sig utomhus en halvtimme, så vart det bra mycket bättre, eller hur Jason? Ja. Men kära vänner, välkomna till ytterligare en sprudlande dag. Nu tar vi och rullar igång med dagen. Alltså det är ändå väldigt häftigt hur fort allting går i YouTube-världen. För att medan ni kollade på introt så jag har hunnit göra ritningen. Och så här kommer då själva ritningen att se ut. Som ni ser här uppe, här har vi liksom själva lådan som jag då kommer bygga en slags frigolit. Här nere har vi ett nät, där har vi en switch. Där uppe har vi en switch, där nere har vi en lucka. Så vi då kan tömma ut alla myggen och typ släppa ut dem någon annanstans. Och sen här har vi en fläkt och här har vi en lysdiod. Och själva idén här, det är ju egentligen att vi bygger en låda där då fläkten är riktad neråt. Så att när vi sätter igång fläkten via switchen, dynk, då kommer liksom all luft
sugas här uppifrån och ner. Och här uppe har vi då en blå lysdiod, och det kommer då göra att det liksom, den lockar liksom till sig alla myggen och komma hit. Och sen när de kommer hit, då kommer de bli nedsugna genom fläkten och ner här nere. Det är då nät här nere, så att då luften kan strömma igenom helt fritt. Fast myggen kommer då inte genom nätet, så de fastnar då här inne. Och här nere har vi en lucka när man vill liksom typ släppa ut dem någon annanstans. Så ja, kära vänner, det är då själva, ja, grundplanen. Och just nu så regnar det ute. Vi får hoppas att det liksom typ tar oss, lägger av snart, så att vi då kan gå ut lite senare och testa själva maskinen. Men att om det regnar ute, ja, då skiter vi och testar maskinen. För jag vet alltså, i teorin så borde den här funka. Till en början så hade jag då tänkt att ni skulle få följa med till affären och det. Men alltså, vi ska bara in på liksom Kjell & Company och köpa det mesta. Och det är inte så jättemycket att se egentligen. Men jag tänker att ni ska få följa med till bryggeriet och se hur det liksom ser ut där. Och sen så tänkte vi även att vi ska ta och snacka med han som liksom är en av ägarna till bryggeriet. Och vi ska försöka få honom att gå med på en tävling där då ni aioli-krigare kan vinna. Vi försöker i alla fall få tre flak av våran läsk. Inte just av våran smak, den har ju då inte kommit ut än. Men det finns ju då grönt äpple, cola och cantaloupe-melon. Så jag tänker att vi tar och ber oss mot bryggeriet och försöker övertala honom att fixa en tävling åt er. Ja, ni aioli-krigare, vad ska ni göra på midsommar? Alltså, det är så sjukt typiskt att det tar med tusan alltid ska regna. Här i Norrköping tror jag det ska regna och typ bli så 13 plus eller något. Och ska jag vara helt ärlig, jag tror att det tar med tusan det var någon gång i december. Det tar med tusan, fan vad varmare, ursäkta att jag svärmar. Man blir så otroligt frustrerad att säga. För några veckor sedan det var liksom så typ 27-28 grader, det var så sinnessjuk värme. Och så kommer vi till midsommar och bara... Allting går åt pipan. Och det som är riktigt sjukt, det är att midsommar är på fredag. Och på måndag ska det bli så typ 24-25 plus i Norrköping igen efter midsommar. Det slår liksom aldrig fel. Men jag är faktiskt lite nyfiken på, vad ska ni göra under midsommar? Kan inte ni gå ner i kommentarsfältet och kommentera, vad ska ni göra? Ska ni bara vara hemma, eller ska ni kanske vara hos vänner och familj, släkt eller kompisar, eller vad ska ni göra? För vi ska i alla fall åka ner till Småland. Hela tjocka släkten ska träffas i Gislaved, och vi alla ska fira midsommar tillsammans. Och jag hoppas verkligen att vi kommer hinna släppa den här videon innan midsommar, för idag är dagen innan midsommar. Och helst av allt skulle vi liksom vilja släppa videon idag. Så det ni ser nu, det har vi förhoppningsvis spelat in idag. Fast jag får hoppas att vi hinner det. För alltså, det är tight schema, men det är så vi jobbar, kära vänner. För jag vet att om vi släpper den här på midsommar, då kommer vi få så typ bara kommentarer om, det är redan midsommar, det är inte dagen innan midsommar. Men kära vänner, nog talat om det. Nu ska vi göra som så att vi tar med oss mot bryggeriet, tar och snackar lite med honom, övertalar honom till en tävling. Och sen så tar vi och åker hem igen och bygger våran myggfångare. Vi är framme! Tja! Då står jag här då med Marcus, grundaren av Fox Brewery. Eller en av grundarna. En av grundarna, ja. En av grundarna av Ekobryggeriet. Och det är då ni som kommer göra våran läsk. Yes. Och jag har en liten fråga här. Har vi något datum än? Vet vi ungefär? Nej, det har vi inte. Vi har inget vi datum. Det är ungefär en månad bort kanske. Ungefär en månad bort, kära vänner. Jag tänkte också när jag ändå här passa på att fråga, ska det vara möjligt att fixa en tävling till aioli-krigarna? Tycker du det? Alltså, vad tycker ni, kära vänner? Skulle du vilja ha en tävling där vi låter ut? Hur mycket kan man låta ut då? Ett flak av varje kanske? Ja, tre flak alltså. Då är det då spikat. Vi kommer då ha tävlingen där ni kan vinna ett flak, eller tre stycken personer kommer vinna ett flak var. Ja. Och tävlingen kommer finnas inne på Dead Dirt Water Fox Brewery, yes, på Instagram. Gå in här nere så får ni veta hur ni kan göra för att tävla och vinna läsken. Då, kära vänner, så är vi då färdiga här. Och nu tänkte jag att vi ska åka hem igen. Fast istället för att filma väg och det, så tänkte jag visa sig ett litet magiskt trick. Ta och kolla in det här. Och så där, kära vänner. Nu är vi då hemma, och när ni ser den här videon så ligger då tävlingen ute på den här Instagrammen. Så gå in och tävla, så kanske du blir en av vinnarna som vinner ett flak Fox. Men kära vänner, nu känner jag att det är nog pratat. Nu går vi bort till bordet och bygger våran myggfångare. Och så sitter vi här vid bordet igen, och framför mig har jag då alla sakerna vi behöver för att bygga våran liksom myggfångare. Till att börja med så har vi, alltså jag vet ärligt talat inte vad det här är. Det är någon slags skumplastaktig grej som är ganska lätt, med typ som frigolit inutiaktig grej. Sen har vi lysdioder. Och till en början så tänkte jag bara köra liksom blått ljus. Men sen så tänkte jag efter lite när jag väl stod inne på Kjell & Company och kom på att det är ju tamitusan inte blått ljus, utan det är ju liksom UV-ljus. Så jag har då köpt UV-dioder. Och sen så har vi även köpt en sån här CPU-fläkt som då vanligtvis brukar användas till datorer. Den här drivs då med 12 volt.
Och jag har ju inget 12 volts batteri, men jag har en sån här 12 volts laddare som jag då kan koppla på. Och sen så har vi två stycken switchar. Vi har ett till batteri, för problemet med de här två, det är då att de här lysdioderna, de använder inte samma ström som själva fläkten använder. Och där då kommer vi behöva två stycken knappar och två stycken strömkällor. Och sen så har vi då Katalejas gamla klänning här, hon är för stor för den. Och då tänkte jag att den kan jag liksom bara klippa till och ta lite nät. Och så har vi ritningen, vi har en limpistol och ja, det är i stort sett allting vi behöver. Så nu, kära vänner, tar vi och sätter igång. Och vi tar och börjar med att vi tar och mäter ut ungefär hur stor vi vill att den här skumplastgrejen ska vara. Och vi kommer att bygga själva lådan efter fläktens storlek. Så vi tar och börjar rita upp och klippa ut. Färdig. Jag måste ärligt talat säga det, det där var bra mycket svårare än vad jag trodde. Det var lite krångligt med att mäta upp och hålla på, men jag tror att jag fick det relativt jämnt i alla fall. Jag var ju då tvungen att göra två stycken sidor lite längre, för de skulle då gå omlott med de andra. Och jag hoppas verkligen att jag har mätt rätt. Men det vi ska ta och göra nu, det är då att vi ska ta det här nätet och ta och limma för det på det här hålet. Och då gör man bara så att man tar och klipper ut en lite fyrkantig bit. Sen tar vi limpistolen och bara liksom typ duttar dit den, trycker till och låter det torka. Och nu som ni kan se så är då nätet på plats och nästa steg blir då att vi ska ta och limma fast själva, jag ska säga själva fläkten på själva liksom, vad ska man säga att det heter, själva boxen typ. Och vi tar och limmar fast tre stycken av fyra sidor. Och så här ser då själva boxen ut just nu. Jag har då limmat fast allting förutom botten, topp samt sida. Och själva lamporna kommer då sitta här uppe och om ni kollar här bak, alltså jag gjorde lite fel. Men jag tänker att allting, kära vänner, går att rädda med lite extra lim. Vi tar och tätar upp så att det, liksom, själva myggen inte kan rymma. Men i alla fall, nu kommer jag att tänka på var tusan ska jag stoppa all liksom, elektronik. Jag behöver då ha två stycken knappar och samt ett extra lite batteri. Men jag tänker att det behöver inte vara så himla tjusigt. Alltså, så länge det fyller sin funktion med att mörda dessa små blodsugande as, så tänker jag att vi kan stoppa på sidan typ här lite snyggt. Men nästa steg blir väl då att vi måste ta och... ja... hur tusan ska jag göra det här då? Nu drog jag ju då ut kablarna på utsidan, för jag tänkte att ja, det vore jättesmart, Christian. Men själva knapparna behöver ju då ha kablarna på insidan. Så frågan är om jag typ ska sätta knapparna här upp eller något. Jag tror liksom det kan bli ganska snyggt. Så vi tar helt enkelt och bara sätter igång och sätter fast själva knapparna. Som ni kan se, och sladdarna kanske inte kommer gå så jättefint, men som sagt, vem tusan bryr sig. Nästa steg blir då att jag har tagit och skurit till en överdel och en botten. Och det blir då att vi ska ta och limma på dem. Sen ska vi stoppa in lampan ovanifrån. Och ja, sen ska i stort sett all el dras. Fast jag tänker att istället för liksom stå och berätta varenda litet steg vad jag gör, tänker jag att jag gör så att jag tar och kopplar ihop allting. Och sedan så tar jag berätta för er efteråt liksom hur jag har kopplat och så vidare. Så nu kör vi igång. Tiden vad jag trodde. Och förhoppningsvis får vi ut den här videon redan idag. Vi ska kötta hjärnet på att få den färdigredigerad. Och nu tänkte jag köra en sån här liten reveal på hur själva myggmaskinen ser ut. Och notera att jag har ännu inte testat den än, om den ens fungerar. För jag tänker att om jag floppar, då kan jag lika gärna floppa med kameran igång. Så kan vi alla liksom floppa tillsammans. Men jag hoppas verkligen att det funkar. Och som sagt, som jag alltid säger, i teorin så borde den fungera. Och så kör vi en countdown. 3, 2, 1. Wow! Alltså den vart lite ful ärligt talat. Ta och spana in den. Som ni kan se där, där har ni liksom nätet. Här uppe har ni själva fläkten. På sidan här har ni två stycken switchar. Här uppe är då själva batteriet. Oj, batteriet har lossnat lite. Men det gör ingenting, kära vänner. Nu ska vi då testa om den fungerar. Så jag tänker att vi sätter kameran lite närmare och börjar med att testa om själva fläkten fungerar. Och sen så tar vi oss in i ett mörkt rum och testar om själva lamporna fungerar. Men vi börjar med fläkten. Ska vi ta och koppla in en sån här batteriladdare här. Och det här är bara 12 volt. Något annat typ så här, hade det varit vägguttag och sånt, som jag alltid säger, har liksom jättemycket respekt för ström. Men just 12 volt, får man sig en kyss av det, ja, du dör inte, fast det är samtidigt så är det inte liksom jätteskönt. Men då är den då påkopplad. Jag hoppas och jag tror inte att själva switchen är igång, men jag kan ha helt fel. Den är säkert igång, så vi gör så här att vi...
Hoppas sådär att den är avstängd. Och så kopplar in den här. Sådär, den är inkopplad. Nu spänningen är på topp, kära vänner. När jag flippar den här switchen här nere och om fläkten börjar blåsa, då fungerar liksom den delen. Så nu kör vi. 3, 2, 1. Nej. Nej! Åh, jag ser vad som har hänt. Lödningen har lossnat här på insidan, så jag tar åtgärda det. Okej då, försök 2, försök 1 gick inte riktigt som jag ville. Och ja, funkar fläkten nu, då vet jag att den fungerar. Så nu tar vi och snäppar ner till fläkten. 3, 2, 1. Alltså kolla. Om jag känner här uppe, det tar några sekunder innan den liksom kommer igång. Men om jag tar och känner här uppe, jag känner hur den suger ner. Och här nere känner jag att den blåser. Alltså ta och kolla. Så att nu blir det ju då som så att om myggorna bara kommer i närheten här, så liksom sugs de in, kastas ner och blir då fångade här nere. Och här nere så har jag då en liten lucka som jag då kan öppna och sen tömma dem. Och sen så kan man stänga den här igen. Så ja, kära vänner, den fungerar i alla fall, fläkten. Men att för att fånga liksom myggorna nu, då krävs det bara liksom flyt, att de kommer i närheten, eller otur för myggorna. Så jag tänker att vi tar och beger oss in i ett mörkt rum, och så ska vi ta och testa om de här UV-lamporna fungerar. Och just nu så står vi då i vårat sovrum. Och om jag då trycker på den här switchen högst upp, då ska de här dioderna här nere börja lysa. Och sen tänker jag att vi släcker ner, för alltså vanligtvis är ju då myggen ute på kvällen, och det är väldigt mörkt ute, och det är då liksom den här ska fånga in mygg. Så vi tänker att vi tar och testar. 3, 2, 1. Ja, ser ni, kära vänner? Nu ska vi göra så här att vi tar och släcker ner. Och då ser ni verkligen hur mycket det liksom lyser. Det lyser väldigt mycket, och sen slår man på fläkten. Och då helt enkelt har du den perfekta myggfångaren. Ja, ni kära Jolly Kreas, jag måste på riktigt säga att jag är lycklig rakt in i själen. För att jag tänkte att medan jag byggde den här, så var tusan han gett mig in på. Jag tänker så varenda gång, jag tänker att det här kommer bara att ta på en flopp. Men kära vänner, vi på Let's Feast här, vi önskar er alla en riktigt trevlig midsommar, eller hur Doris? Yes! Tummen upp knappen! Hej! Och varför ni ska bomba tummen upp knappen, det är då om ni vill ha fler sådana här bygga videos. Men kära vänner, det var allt för oss den här gången. Precis som vanligt, tryck på ringknappen. Det var allt för oss den här gången. Hejdå!